varmt välkomna till kökets middag. Idag ska jag laga en otroligt enkel rätt. Alltså nästan skrattretande enkel. Den här rätten brukade min mamma laga till mig när jag var liten. Och därför så tycker jag väldigt mycket om den. Jag ska göra pappardini som är en bronsvalsad äggpasta som har en så här silkesmjuk konsistens och blir väldigt, väldigt god tillsammans med de här tillbehören som jag ska använda. Nämligen broccoli, parmesan, citron och vitlök. Jag kommer ånga broccolin ovanpå pastan och sen kommer jag steka den tillsammans med vitlök och lite citron. Det kommer bli så gott. Vi börjar med att koka pastan för sen ska jag ånga broccolin på som sagt. Jag kokar pastan i väl saltat vatten och jag kokar den också 2 minuter kortare än vad det står på paketet för jag vill inte att den ska bli överkokt. Och kom alltid ihåg att spara lite av pastavattnet. Både jag och mina bröder älskade broccoli när vi var små. Jag älskar det fortfarande. Så därför var det här en perfekt rätt för min mamma att bara svänga ihop efter jobbet. För det gick så himla fort. Nu skivar jag upp broccolistammen. Kom ihåg det. Den går att äta och är krispig och väldigt, väldigt god. Broccolin ska bara ångas lätt. För sen ska jag steka den tillsammans med vitlök i en stekpanna. Så bara helt vanlig vitlök. Skiva upp tunt. Och stek i olivolja. Och som ni ser så blir det som en silkeslen sås här i som har massor med smak av pasta, broccoli, vitlök, salt och peppar. Nu ska jag bara på med citronsaft, citronzest och massor med härlig riven parmesan. Sen är middagen klar. Klar. Det här är en perfekt vardagsrätt som jag åt väldigt mycket som barn. Så jag hoppas verkligen att ni provar också. Receptet finns på köket.se. Ha en fantastisk dag. Hej då!